Det kan inte ha gått för långt. Nej, jag vet inte. Oh shit, Robert! Det är ännu bättre. Oh shit, Fredrik! Du vet, lappen kan vara utanför huset också. Ja, det är det nog. Varför är det mörkt här? För att du har sticklappan. Ja. Nej, det är det. För att du springer. Han lyckas med det omöjliga att få fram Slender ut denna. Slender blir arg bara, what the fuck are you doing? Why you not take my note? You have to take. Shit, Phoenix, please! Jag tänker inte gå in i ett hus. Okej då. Det är liksom att säga till mördaren, ja, det är där inne. Stå och göm det ett hörn. Vi har typ noterat att lappen är utanför huset, så. Tänk på att Slender är bakom dig, så det är lugnt så länge du kollar fram och så länge du tar lappen. Bara du inte har missat någonting inne i huset, för det kan man ha gjort. Nej, säkert får jag kolla så här. Det verkar som att den är inne i huset. I'm sorry. Du har missat en korridor, så du vet. Där inne. Alltså, det kan... Det är den till vänster här. Ditåt? Ja, här inne. Tänk på att det bara en väg ut sen. Nej. Jag tänkte spela med det. Ja.